Jag vet att morsan blev utsläpad i skogen vid något tillfälle. Farsan hade med sig någon pistol eller... fan vet jag, något avsågat hagelgevär eller något. Jag tror jag kommer dö. Jag vet inte om jag lever när detta läggs upp. Jag var inne på spåret att sälja mig själv. Det är polisen som säger bara att Henrik finns inte mer. De förtjänar ett år. Så därför beslöt jag mig för att om jag mår som jag mår nu, om exakt ett år, då kommer jag vara självisk och ta livet av mig. Ses på andra sidan. Yes, hörni. Då var det dags. Jag kan säga så här, jag är extremt nervös över hur den här dokumentären kommer att tas emot. Jag kan börja med att säga att jag har aldrig jobbat med någonting så hårt på YouTube som jag gjort med den här dokumentären. Det här är utan tvekan det absolut bästa jag någonsin har gjort på YouTube, produktionsmässigt och innehållsmässigt. Det finns ingenting jag gjort tidigare som kommer komma i närheten av den här dokumentären. Och jag är så otroligt stolt över mig själv att jag har lyckats åstadkomma det här. Mestadels på egen hand om jag ska vara helt ärlig. Men det hade ju inte varit möjligt utan alla de som också har valt att ställa upp och delta i dokumentären. Bente Rask, Klu och Tove Helgesson som har valt att dela med sig av extremt känslig information om sina liv. Och dela med sig av historier som aldrig någonsin har lyfts till ytan förut. Så att det här blir den absolut första gången som folk kommer få höra dessa historier. Och jag tänker att jag ska ge lite grann information i den här videon om exakt hur releasen ser ut och hur det kommer gå till när vi släpper alla avsnitt. Så att det kommer vara en YouTube-premiär. Den första avsnittet släpps på YouTube den 3 januari 2022. Måndagen den 3 januari 2022 så kommer det vara YouTube-premiär för den här dokumentären. Då släpps avsnitt nummer 1. Sen kommer det komma ett avsnitt varje vecka, varje måndag i 5 veckor eftersom att det är 5 avsnitt. Den 3 januari, måndagen, klockan 18.00. Därefter så kommer det komma varje måndag 18.00 ett nytt avsnitt tills alla 5 avsnitt har sänds. Och jag vet att väldigt många vill sträckkolla dokumentärer och sträckkolla serier och liknande. Så att jag fick mycket personer som skrev till mig efter förra dokumentären att de väntade med att titta på alla avsnitt tills de fanns ute så de kunde kolla alla direkt efter varandra. Det var folk som inte orkade vänta en vecka. Så då fick jag idén att till den här dokumentären ge den möjligheten till de som vill sträckkolla allting att göra det redan nu. Så just nu, as we speak, så finns alltså alla 5 avsnitt tillgängliga på min Void-profil, på min Void-kanal. Jag kommer lägga en länk i beskrivningen. Så är det så att man inte vill vänta, antingen inte ens vill vänta till januari för att se första avsnittet, eller som inte vill vänta tills februari då, där alla avsnitt finns tillgängliga på YouTube, så kan man redan nu, idag, här och nu, gå in på min Void-kanal som ligger länkad i beskrivningen och helt enkelt betala en summa för att få se alla avsnitt på en gång. Jag vill helt enkelt försöka få bort dessa personer som enbart köper den för att screen recorda den och lägga upp den på YouTube och göra huvudvärk för mig. Jag vill att det ska inte vara värt liksom 300 kronor för dem att få en video strikad efter en halvtimme, timme. Så att jag har valt noga att lägga ett pris som är enbart för de som faktiskt är seriösa och vill se den här dokumentären. Jag har också kollat runt lite grann på olika priser som exempelvis Memo. Där många influencers, YouTubers, kändisar och profiler tar mer pengar för en 15 sekunders videohälsning. Så att jag tycker själv att 299 kronor är ett absolut rimligt pris för att få se alla 5 avsnitt en månad innan första avsnittet ens finns på YouTube. Men även 2 månader innan alla avsnitt finns på YouTube. Väljer man att gå in och kolla via Void så får man alltså avsnitt 1, 2, 3, 4 och 5. Ja, redan nu
för bara 299 kronor. Till sist vill jag säga tack så jättemycket för all support som ni har gett mig genom åren. Och som sagt, den 3 januari så kommer det vara premiär på min YouTube-kanal för första avsnittet. Så är det så att ni inte vill missa det och inte vill köpa via Void, glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi och hörs i nästa video helt enkelt. Ha det bra så länge. Peace.